Bildt om Trumps planer för Grönland. Då blir det farligt. De danska och grönländska utrikesministrarna kan förvänta sig både lockrop och hot när de inleder samtal med Amerikas förenta stater om Grönland. Det säger Carl Bildt, tidigare stats- och utrikesminister, i ett samtal i Sverige Live. Jag tror det blir inledningen på en process som jag har mycket svårt att se leder fram till någonting som Trump kan acceptera. Det är då det börjar bli riktigt farligt, säger han.